Fick du inte mera lust att ha sex med mig nu? Döda rogen nu då för helvete! You stand in this. The mage can't attack you inside this, no problem. Det är en fin dag idag. Och herregud för en härlig dag! Helvete! Ut ur ringen! Han kommer att fisa oss! Trappen då, Mungo. Vad gör du?